Idag ska vi kika på ett riktigt trevligt radhus i Torrella Matta. Det består av två sovrum, ett badrum och en toalett. Och det här är det gemensamma poolområdet. Vi börjar utifrån gatan och då har vi framsidan här med en lite större terrass och på baksidan har man även en lite mindre terrass. Och det gör att du kan välja om du vill ha sol eller skugga. Vi kommer in i bostaden i vardagsrummet och här har vi trappan upp till övervåningen. Vidare sen så har vi en toalett och längst in har vi köket varifrån man sen kan ta sig ut på terrassen på baksidan och där har vi även poolområdet. Nu har vi tagit oss en trappa upp. Här uppe har vi bostadens bägge sovrum och ett badrum. Och i och med att vi är på hörnan har vi ett trevligt ljusinsläpp. I närområdet så har vi all slags service. Det finns gott om restauranger, matvarubutik. Du har bussen som kan ta dig in till stan såväl som ner till Amata-stranden. Fast ner till stranden kan man faktiskt promenera. Om du vill veta mer om den här bostaden så tycker jag du ska höra av dig till mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!